Vi ska vara ärliga från första början. Det här är ingen actionrulle och ingen skräckfilm heller. Och definitivt ingen romantisk film. De filmerna har du redan sett många gånger, eller hur? Men den här rullen har du säkert aldrig sett. Den kan påverka hela din framtid. Filmen handlar om klimat, miljö och energi. Men den handlar också om ett viktigt yrke. Det kan rent av vara ditt framtidsyrke. Vem vet? Vi tar det lite snabbt från början. Utan solen skulle det inte finnas något liv på jorden. Solen är en enorm energikälla. På sätt och vis ligger den bakom alla energikällor som finns. Energikällor som gör att vi kan få värme i våra hus och ström i eluttagen. Exempel på energikällor är vattenkraft, kärnkraft, vindkraft och kraftvärmeverk. Som till exempel eldas med avfall från skogen eller sopor från hushållen. Den här produktionen är dessutom ganska bra för miljön. I andra länder finns exempel där man använder mycket fossila bränslen som olja och kol. Det är definitivt inte bra för miljön. Klimatförändringarna beror på att temperaturen stiger på jorden, vilket på sikt får förödande konsekvenser för alla. Glaciärer smälter, stormarna blir fler och vattnet kommer att stiga med följd av att det blir många översvämningar. Men det finns hopp, för om alla bidrar kan vi vända utvecklingen. Många har insett att förändringen är nödvändig. Och det gäller inte minst den yngre generationen som Emma och Maximilian tillhör. Med experten Rolands hjälp ska de visa hur allt hänger ihop och vad yrkesgruppen VVS-montörer kommer in i bilden. Tja Roland! Vi börjar i källaren i en helt vanlig villa. Nu ska vi gå ner i källaren och titta på husets hjärta. Den här rena sparbössan. Man stoppar in värme för 1 krona och så får man ut värme för 4 kronor. Vad smart! Bergvärme är ett exempel på en uppvärmningskälla som är snäll mot miljön. Förr värmdes många hus i vårt land med olja som bidrog till en sämre miljö. Med värme från berggrunden sänker man dessutom uppvärmningskostnaderna. Och här har man bara 200 meter rakt ner i marken. Det här är ett typiskt jobb för VVS-montören. Just det här huset värmdes tidigare med direktverkande el. Och det var riktigt dyrt. Fler smarta tips. Ibland sitter ett elementskydd framför elementet. Kanske är det snyggt, men absolut inte bra. Det hindrar luftcirkulationen runt elementet då. Och det här gör att man får alltså sämre värmeavgivning. Och man får helt enkelt ut mindre värme från elementet. Andra smarta spartips är att du kan slå av flera apparater samtidigt med en enda knapptryckning som annars kanske skulle stått i standby-läge och kostat pengar. Och att du inte ska ha laddare i uttagen när de inte används. Smart, eller hur? Hör du Roland, har du några bra tips om hur man kan vara miljövänlig i köket? Ja, i köket finns en del saker man kan göra. Bland annat det här då, där man sköljer av disken under rinnande vatten innan man ställer in i diskmaskin. Det är helt onödigt. Skrapa av stora grejerna bara, sen ställer in tallrikarna. Det är diskmaskinen till för, den ska ju diska. Hej tjejer och välkommen till dagens pass. Idag ska vi köra intervaller här i tunneln. Skidåkning inomhus kräver förstås en hel del energi för att fungera. Men å andra sidan är det ju bra för hälsan. Som VVS-montör kan det här vara ett annorlunda uppdrag. Det gäller också att fixa det så bra och energismart som möjligt. En hel del rör handlar det om i slutändan. Här har vi pumparna och rören där vätskan cirkulerar runt. Vi har markkyla och vi har luftkyla. Många mil blir det. Skidtunneln är 1,3 km lång och slingorna går fram och tillbaka under marken. Nu ska vi få möta några elever på VVS-programmet på Kavelbro gymnasiet i Skövde. Elever som valt att satsa på en framtid inom VVS-yrket. Här får de lära sig om nya effektiva uppvärmningsalternativ och hur man kan hjälpa kunder att spara både pengar och på miljö. Höjer man temperaturen 1 grad inomhus så höjs ju energiförbrukningen med 5%. Ja, huvudet måste man väl använda för det är mycket problemlösningar och sånt. Jag trivs väldigt bra och det känns som att jag har valt rätt. Nej, men du slipper sitta i skolbänken hela dagarna och sen har du nytta av allting du lär dig verkligen. Det är väldigt praktiskt yrke.
Och man får arbeta väldigt mycket med sin kropp och för att det är väldigt varierande. Alltså först jag tänkte jobba som VVS-montör ett tag. Sen funderade jag faktiskt på att läsa vidare till ingenjör eller något liknande. Sen har jag även varit inne på att börja jobba som VVS-montör till sjöss då, och åka runt på fartyg och arbeta där på. Och jag skulle vilja jobba utomlands med det. Här är ett annat tips och test du kan göra hemma. Att värma upp och rena vatten kostar pengar och påverkar miljön negativt. Men genom att använda snålspolande duschmunstycke går det att behålla en bra komfort på ett miljösmart sätt. Och det här kan alla testa hemma, det är ju metoden jätteenkel. Så har man bara en hink så kan man ju mäta upp tiden, hur lång tid det tar och spola upp det här. Och då får man ganska snabbt koll på hur mycket vatten det går åt per minut. Det rinner snart över, jag kan inte hålla längre. I det här fallet kan vi konstatera då att ett snålt munstycke alltså använder en fjärdedel av det vatten som det stora använder. Så här finns en jättestor besparing att göra om man duschar med handmunstycket. Självklart finns det mycket jobb för VVS-montörer i lägenheter och villor. Men ett annat stort arbetsområde är inom industrin. Titta på det här och tänk på VVS-montörens roll. En normal dag någonstans mellan 600 till 700 000 liter mjölk. Som max en stor dag framför julhelgen, kanske 1 miljon liter mjölk per dag. De flesta blir ju imponerade av storleken och framförallt att det är så rent allting. Man ser ju egentligen ingen mjölk här, utan det är ju alla våra ledningar, ventiler, pumpar som sköter jobbet åt oss. Så varje dag diskas ju varenda rör vi använder minst en gång. Vi har många medier vi behöver använda, typ isvatten, varmvatten, hetvatten, sköljvatten. Det är också VVS-jobb när man håller på att installera och bygger om och förbättra. En av Europas modernaste anläggningar är det just nu. Nu har det blivit dags att möta en riktig VVS-montör. VVS-montörer får ofta möjlighet att arbeta tillsammans med många olika yrkesgrupper. Som på en byggarbetsplats till exempel. Rörmokeriet är ju ett väldigt fritt jobb. Du får ju en arbetsorder. Och många gånger kanske inte du ens vet vad du ska åka ut på. Utan på arbetsordern kan det stå då till exempel. De har ingen värme. Eller det finns inget varmvatten. Så då får du ju åka ut till den här kunden och försöka ta reda på vad är det för fel. Och sen när du vet vad det är för fel, vad ska du göra för att lösa det? Du får ju vara lite klurig. VVS-montörer får också rekommendera och installera nya intressanta energikällor. Jo, det är ju solpaneler, solceller, som genererar värme. Men när det blir varmare uppe på taket än vad det är i tanken, då startar solanläggningen. Och sen cirkulerar den igenom, tar in det här i tanken och sen kommer det ut i botten och tillbaks in. Miljömässigt sett så är det ju en bra grej, helt klart. Om vi liksom misshandlar sköter vår jord så kanske den går under och då kommer vi också där. Gasbilar, etanolbilar istället för... Man kan köra återvinning och där sortera soporna. Men... Ja, världen går under, hjälper att jag släcker lampan. Sen när det är så kallt och man duschar och så är det varmvatten, då står man gärna ett tag till och står det bara... Och sen bara, nej jag ska inte slösa på vattnet, jag måste stänga av, men det är så skönt. Så står man kvar där en stund. När man borstar tänder man som inte har rinnande vatten till exempel. Istället för att köpa vatten på stan hela tiden, försöka med sig en tom vattenflaska och fylla på den när jag... Man kan påverka andra, regeringen och sånt liksom. Jag tror det är sånt man måste fokusera mer på för att få dem att förstå vad vi vill liksom. Jag skulle till exempel ta och åka kollektivtrafik. Faktum är att på många håll i samhället görs miljöförbättrade åtgärder. Det här är ett exempel från Linköping. Kollektivtrafik är bra och körs den på något miljövänligt bränsle är det naturligtvis ännu bättre. Och tro det eller ej, VVS-montören har ett finger med även här. Tack vare att vi har ett tanksystem som ligger nedgrävt här så är det ju ett rörsystem som rörmokare har svetsat och dragit fram åt oss. Positivt är ju alltså att de har ju mätt och måste in på torgen här i stan, i luften. Och det har ju blivit en mycket renare luft. Så alla sopor som produceras i tätorten går ut till värmeverket som eldas då. För då tar de tillvara på sopor till fjärrvärmen
och ifrån reningsanläggningen går det ut till biogasdrift. Bussarna drivs alltså med biogas som produceras från hushållens sopor. Och bussarna värms upp innan avfärd med fjärrvärme. Mycket bättre än så kan inte kollektivtrafiken bli ur ett miljöperspektiv. Här är en annan VVS-montör, Rebecka, och hon jobbar i Göteborg. Det är väl inte så tungt som folk tror helt enkelt. Visst, alltså det är fysiskt, det får man ju räkna med. Det är inte som att sitta vid en dator hela dagen. Fördelen är ju att du lär dig faktiskt ett yrke som du har väldigt stor nytta av. Och den är ju väldigt mycket värd. Det finns jobb. Man kan tjäna mycket pengar på det. Det utvecklas hela tiden. Du får ganska stort socialt nätverk. Så det är definitivt framtidsutsikter på det. Absolut. Vårt moderna samhälle har ett stort behov av energi. Ofta tar vi det för givet. Bostäder och arbetsplatser kräver alltid värme och el. Och det gäller naturligtvis även det här. Det här är alla kylrör som går och kylder i spanan i Cloetta Center. Cirka 4 mil rör är det. Det ligger ett rör var 10 centimeter. Nu är vi på väg till maskinrummet i Cloetta Center och där all kyla kommer ifrån. Det går åt en bra kompressor och det funkar så att man har en saltlösning i banan och så har man ammoniak här inne som man kyler saltlösningen med. Givetvis var det mycket VVS-killar här när man byggde Cloetta Center, det var det ju alltså. De duschar efter varje träning, ja. Så det går åt ganska mycket vatten. Om man vill utbilda sig inom VVS-yrket går man vanligtvis VVS-utbildningen på gymnasiet. Efter lärlingstiden är det dags för branschprovet. Och om allt går bra blir man branschcertifierad VVS-montör. Då kan man på egen hand börja hjälpa kunder med bland annat energismarta installationer och anläggningar. Nu åter till Emma, Maximilian och Roland. De har besökt en skola. Och har du någon gång tänkt på hur just din skola värms upp? Här har vi en skola då som har byggt ett eget fjärrvärmenät. Och där har vi då panncentralen här bakom då. Och där har man ju då en pelletspanna och en oljepanna som spetspanna. Hur är det här bra för skolan? Ja, i skolan har man då slutat med oljeeldning. Kört in en central här som man eldar med pellets då. Som är ett grönt bränsle. Här har vi pelletspannan då. Och det här är själva brännan. Och i här slangen så kommer då pelletsen ner. Det ser ut så här. Man hör också att det kommer nu. Va? Och då matar man in pellets i brännan och via den här fläkten så blåser man på även luft. Då. Nu på baksidan på pannan man ser vi avgasröret som går ut och så går in i partikelfällor så man inte släpper ut för mycket partiklar i luften. Då, va? Och rakt ovanför oss här så är då hela pelletsförrådet. Ja, det är viktigt för att spara energi och tänka på miljön. Vi har ju bara ett jordklot och det gäller ju att verkligen ta vara på det vi har. Ja, bara alla vuxna fattar det där. Ja, då har vi kollat på hockey, skidåkning, hur man gör mjölk och lyssnat på 2 VVS-montörer. Men framförallt har vi fått en massa bra tips på hur man kan spara energi, miljö och pengar. Vilket tips tycker du var bäst? Jag tyckte det där med duschhandtaget var väldigt smart. Vad tyckte du då? Ja, jag kommer definitivt använda den här standby-grejen. Så därför har jag skaffat en sån här grej. Men den kan stänga av alla mina elektroniska prylar med ett enda tryck. Ja, jo, men varför skulle jag säga det? Ja. Snålspolande. Men det är bra så.